Nej. Nu är det så här. Att jag är blå. Syns typ inte kanske på kameran. Syns inte riktigt i det här ljuset. Mm, nej, men mitt hår är blått. Igår var jag Johnny Bravo igen. För då var jag blond. Men nu sitter vi här. Sara och Tekla. Och nu ska vi göra makeup challenge. De ska alltså sminka mig. Och vi får se hur det blir. Ja. Så att de får väl sätta igång. De har lite grejer här nedanför på bordet. Ja, vi ska inte sminka normalt direkt. Nej, det är inte vanlig smink utan de ska... Ja. Ni får se. Fattar du, jag kan ta oss foton. I need a picture of that. Picture of that. Oh, hell no! Jag ska börja då. Ja, det är bara att ni börjar. Varsågod och ta era produkter och kör. Mm. Hittills ser det ut så här. Alla här är mina läppar för att se med mina vita tänder. Jag måste smörja ut den där sidan också. Där. På det här? Det är grå. Det är grå. Om du tycker att jag kan göra så. Försöker. Alldeles strax emot mig. Nej, du får fan. Jag vet inte, du ser till. Nu är det lugnt. Se, hej allihopa på Facebook, ni som tittar, allra helst hartiga. Nej, öppna ögonen. Vi håller på att... Nej, men sluta. Vi håller på att göra en video till YouTube. Ni som tittar via Teklas Facebook. Och det är så här att jag har kameran alldeles där, min kamera. Och hej. Och hej. Vi håller på att göra makeup challenge. Och nu ser Sandra att jag har blått hår. För det hade jag inte när hon lämnade mig sist. Så nu sitter hon och garvar lite tror jag. Hej Marina. Så här snygg kan man bli. Ja. Hur ser jag min dag? Hej allihopa, ni som kollar. Leo heter jag. Är Teklas pojkvän. Jag sminkar precis men, så här. Fan heter du? Ja. Och i alla fall, det är så här att vi håller på och gör en video till YouTube. Och min kamera står där, ni ser inte den. Och nu har de sminkat mig med ja, allt möjligt på helt fel ställen. Så jag är jävligt snygg med andra ord som ni kan se. Du klarar den. Ja, jag förstod väl det, men du ser ju hur det är nu, Sandra. Det är blått. Ja, lite grönt och lite lila. Ja, det är en blandning av sött och salt. Alltså, jag vill inte ha... Det jag vill är att du... Vad fan gör man med mascara?
Snart. Du är inte färdig. Nej, jag tycker inte det. Nice då. Ja, Sandra, syftar du på håret då eller syftar du på sminkningen? Sminkningen. Vilket är, okay, vilket är snyggast, alla ni som tittar? Är sminkningen snyggast eller är håret snyggast? Ja, vilket som, så jag har gjort båda. Vilket som? Ja, okay, du, ja, men okej, okay, du har gjort håret. Tack. Visst är hon? Träffa, vad duktig jag är. En eloge till Sara som inte syns i bild. Jag vet inte om jag är i bild. Jag vill bara sminka dig, den sa. Fast du är med i bild på den andra. Jag vet. Ah. Varför är killar alltid så jävla rädda för mascara? Förstår du? För att det är ont att få det i ögonen. Yep. Ha, how are y'all doing over there in the live stream? Som sagt, jag har min andra kamera på. Där, den syns inte. Sluta röra dig. Freeze time. Vi målar dit lite fick. Jag vill göra lite på... Gud ja, visst är jag snygg. Ni måste ju erkänna hur snygg jag är nu liksom. Nu vet ni. Jag känner att du behöver måla lite mer på den här ögonbrynet för att sticka ut lite mer. Det sticker inte ut där ute vid kanten. Sticken tank. Alltså, det är det här, jag blir inte nöjd. Jag vill ha mer och mer vill jag göra. Vad är du död för? Har du sett mina vita tänder? Men det är väl ingenting att dö över, Sofie, snälla lilla. Du har väl sett mig i makeup förut? Så här snyggt. Mustaschen, den förklarar inte riktigt här. Ja, kan du komma upp lite? Som en indian! Ja. Ja, hörni. Nu blir lite mer manlig. Kan jag? Hej allihopa. Ni som sitter på Teklas livestream. Det är jag som är Leo. Idag har vi gjort makeup challenge. Så här fin kan man bli då när Sara och Tekla får gå lös med vad de har. Hörrni, vad säger man? Alltså... Jag tycker det alltid ska se ut så här. Varje dag, gå till jobbet så där. Alltså, du har ju seriösa problem, Sara. Ja, men det vet jag. Ja. Ah! Ja, det här tycker vi... Ja, jag förstod det. Ja, bra att du sa det, Sofie. Förstod nästan det, men... Ja. Så här kan man se ut då, va? Och nu ska jag säga hej då till min andra kamera. Så nu får du manövrera. Jag vill ha glasögon här. Den ja. Nu ska jag säga då till min andra kamera. Så det här kommer se jättekonstigt ut nu. Eller det kommer höras konstigt. Så här fin kan man bli när man har blivit sminkad. Så vacker. I feel pretty. Men då har jag två som kittlar mig här. Men då säger vi så hörs vi en annan gång. Bye bye. Hejdå!